Roland, vad tror du krävs för att det ska kunna bli ett sansat debattklimat i Sverige i den här frågan? Att den kommer att handla om någonting annat. Jag tror att så länge samvetsfrihetsfrågan är kopplad till abortfrågan så tror jag att de som har attackerat förespråkarna för samvetsfrihet nu, de har gjort det väldigt mycket med argumentet att detta är ett sätt att bakvägen komma åt den fria aborträtten. Vilket inte har varit. Utan det är kritikerna som har gjort den kopplingen. Icke desto mindre, den kopplingen finns där. Den gör samtalet inflammerat. Gör att man inte riktigt kan skärskåda själva frågan om samvetsfrihet. Så jag tror att vad som krävs är att någon kräver samvetsfrihet i ett sammanhang som accepteras av den allmänna opinionen. En polis som inte vill tvångsutvisa flyktingar men ändå vara polis till exempel skulle ge givet upphov till en helt annan diskussion. Har du personligen någon erfarenhet ifrån åsiktskorridoren i den här frågan? Nej, det kan jag inte säga. Alltså jag får ofta den frågan om hur det känns att vara så förminskad och inte få göra min röst hörd och så här med tanke på att jag är en konservativ katolik. Och jag brukar alltid svara att om jag skulle klaga på det så skulle jag ju rättmätigt bli utskrattad. Jag är i tv och radio och skriver de stora tidningarna när jag vill. Jag har aldrig haft problem med att göra min stämma hörd, så att säga. Jag tror ändå att det finns utrymme för åsikter som är aparta i relation till majoriteten. Men man måste vara bra. Det är det som krävs. Tack så mycket. Tack själv.